1257, lösekohunnen. Ska vi titta på vad där då. Där har vi 3i. Subtraherar med 5, ursäkta för det. Genom 4. Subtraherar med 9. Subtraherar med 2i. Genom 3. Är lika med 0. MGN för den här är 12. Så jag multiplicerar alla termer med 12. Det kanske är det lättare om ni gör så här. Eller jag gör så här. 4 multiplicerar med 3. Det är också okej att använda den. Men vi ska göra 12 som vi brukar göra. Så vi har 12. Multiplicerar med 3i. Subtraherar med 5. Genom 4. Subtraherar med 12. Multiplicerar med 9. Minus 2i. I parentes genom 3. Är lika med 0. Det här blir 3. Sen multiplicerar jag in. Så 9i. Subtraherar med 15. Subtraherar med. Har vi 12. Den här blir 4. Multiplicerar in. Det är 36. Vi har negativ där också. Så blir det positiv. 8i. Är lika med 0. Så har vi 17i. Subtraherar med 1. 51 tror jag. Hoppas jag. 51 är lika med 0. Och där har vi båda led med 51. 51. Den här är 0. Så har vi 17i är lika med 51. Dividerar båda led med 17. Så har vi i är lika med. Där är 17. Jag vet inte vad som har hänt där. Vad blir det? 3 kanske. 17, 3. 7 gånger 3 är 21. 2, 3 plus 51. I är lika med 3. Jag tror det. Och sen b. Vi skulle förenkla det. Skriver vi en gång till så har vi 3i genom 5. Så drar vi med 5 genom 4. Drar vi med 9. Så drar vi med 2i genom 3. Bara den som vi skulle. Och MGN är 12. Så vi ska ha. Vi multiplicerar båda termer med 12 igen. Så. Eller, det finns två sätt att ni kan göra, eller vad ni kan göra, kanske kan visa det andra sättet istället. Då kan jag förlänga den här med 3. Så multiplicerar jag det här också med 3. Och den här med 4, förlänger jag med 4, så multiplicerar jag också den här med 4. Så har jag 12 som min nämnare. Så har jag 9i. Subtraherar med 15. Sen vi har subtraherar med 36. Subtraherar med 8i. Så har vi 9i. Subtraherar med 15. Subtraherar med 36. Adderar med 8i. Genom 12. Som ni ser, vi kommer på den här, men vi måste ha igenom 12. Vad blir den då? 17i subtraherar med 51 genom 12.